I början av juni är det val till Europaparlamentet. I Sverige hålls valet den 9 juni. Då kan du som fyllt 18 år på valdagen och har svenskt medborgarskap rösta. Du som är medborgare i ett annat EU-land och är folkbokförd i Sverige kan också rösta, om du står med i röstlängden. Valet till Europaparlamentet genomförs vart 5:e år. När du röstar är du med och väljer vilka svenska politiker och partier som ska ta plats i Europaparlamentet och vara med och fatta beslut om EUs lagar och budget. De här besluten berör oss i Sverige eftersom en del lagar som gäller i vårt land beslutas på EU-nivå. Besluten fattas av alla EU-länder och Europaparlamentet tillsammans. Förutom de lagar som Sveriges riksdag beslutar om så finns det alltså lagar och regler på EU-nivå som gäller i Sverige. Europaparlamentet är den enda institution inom EU som väljs direkt av EUs medborgare. Före valet 2024 består parlamentet av 705 ledamöter från EUs 27 medlemsstater. Vid valet tillkommer 15 platser. Det beror på förändringar i folkmängden inom EU. Då blir det totalt 720 platser. Sverige har 21 platser att fördela. Hur fördelningen kommer se ut avgörs av antalet röster som partierna får i valet. För att ett parti ska få platser krävs minst 4% av rösterna. Istället för att indelas efter nationalitet samarbetar ledamöterna i partigrupper efter sin politiska tillhörighet. Det finns 7 olika partigrupper inom parlamentet. De ledamöter som inte tillhör någon partigrupp kallas grupplösa. Europaparlamentet är en av de 3 institutioner inom EU som arbetar med lagstiftning. De övriga 2 är EU-kommissionen och ministerrådet. När en ny lag tas fram på EU-nivå är det oftast dessa 3 som är inblandade. Låter det krångligt? Låt oss titta närmare på de olika institutionerna. I EU-kommissionen sitter kommissionärer från varje medlemsstat. Här föreslås nya lagar och kommissionen kontrollerar även att länderna inför den lagstiftning som gemensamt beslutats på EU-nivå. EU-kommissionen kommer med förslag, men beslutar inte om lagar. I ministerrådet samlas ministrar från medlemsstaternas regeringar. Vilken minister som deltar beror på vilken fråga som ska diskuteras. Det kan till exempel handla om jordbruk, miljö eller ekonomi. Ministerrådet bearbetar förslag till lagstiftning och fattar oftast beslut tillsammans med Europaparlamentet. För att ett lagförslag ska gå igenom måste de båda institutionerna vara överens. Övriga institutioner inom EU är Europeiska rådet, EU-domstolen, Europeiska revisionsrätten och Europeiska centralbanken. Medborgarna i Sverige och de andra EU-länderna är med och påverkar vilka som beslutar om lagstiftningen på EU-nivå, både genom Europaparlamentet och ministerrådet. Det är här vi kan vara med och påverka och forma vår egen framtid. På riksdagens webbplats finns mer information om valet till Europaparlamentet. Gå in på www.riksdagen.se/EU-val.